Då ska vi ännu en gång prata om ämnet toppning inom barnidrott. Och det var Sportbladet som skrev om två barn. Det var Carl Wilhelm som var 9 år vid tillfället när han petades från sitt lag och Arvid som var 7 år. Och båda spelade fotboll med glädje men fick plötsligt veta att de dög inte. God morgon och välkommen hit Ann Havefelt, du är mamma till Carl Wilhelm. Ja. Och välkommen också Peter Mattsson från Riksidrottsförbundet. Tack. Vilken var din uppfattning till att din son inte fick spela kvar i det här laget? Jag uppfattade, alltså min åsikt om eller det som hände, ja, det var ju fruktansvärt. Han brann för fotbollen. Alltså han älskade Djurgården och han hade en oerhörd bollglädje. Och som förälder så var jag överlycklig åt att vi kunde gå på matcher, stå i klacken, vi fick en gemensamt intresse och att han fick röra sig. För det är viktigt för barn, speciellt nu när det är mycket datorer och sånt. Det är livsviktigt rent av med den här att de är ute och rör sig. Och glädjen i idrotten. Då var Carl Wilhelm 9 år. Ja. Och så fick han reda på vad då? Ja, det var efter en vanlig fotbollsträning. Så skulle det vara en middag på en närliggande restaurang. Och dit vi gick. Och det var trevligt och alltihopa. Och sen när vi närmare avslut så säger hans lagkamrater till honom att ja, det här var vår sista middag med dig. Att vi ska nu gå vidare till akademilaget. Men du klarade dig inte. Du är inte tillräckligt bra. Så att det här var sista middagen. Och det här var väldigt traumatiserande. För att han vände sig till mig. Och så mamma får jag inte. Där, eller hur? Ja, mamma får inte jag spela fotboll. Mm. Och jag var inte beredd på det. Jag visste att det skulle vara ett akademilag och att de andra skulle gå vidare, men det var ingen som hade förberett. Fick ni erbjudande om att spela ett annat lag för att det finns ju också möjlighet kanske att spela utan att satsa så att säga. Ja, inte då. Utan på den här middagen så sa de att när jag frågade då ledarna vart ska min son ta vägen för han vill ju fortsätta spela. Och då så sa de att alltså de visste ingenting. Mm. Så att när vi gick ifrån restaurangen så hade han inget lag. Mm. Att spela i. Vad fick det för konsekvenser, bedömer du, hos honom? Katastrofala. För att fortfarande idag så håller han har slutat med idrotten. Nu sitter han framför datorn. Och med alla de hälsorisker som blir av att barnen sitter stilla, det är inte bra. Peter Mattsson, och då ska vi väl punktera att Carl Wilhelm, även om hans situation var på alldeles sitt speciella unika sätt, så är det ju många ganska små barn som tappar sugen därför att man satsar och toppar så tidigt. Vad tycker du om det? Nej, det är naturligtvis inte alls bra. Och den här specifika situationen är ju lite svår för mig att uttala mig om, för jag vet inte liksom allt som den innehåller. Men rent generellt så bedriver ju idrottsrörelsen nu ett omfattande arbete för att verkligen titta inåt den verksamhet som bedrivs och se vad kan vi göra, vad kan man göra i idrottsföreningar och med stöd av förbund och naturligtvis Riksidrottsförbundet. Men du håller med om att barn ska kunna få spela fotboll när man är 9 år? Barn ska kunna få idrotta med det de tycker är roligt. Vad är problemet då som du ser? Ja, problemet är ju ett väldigt mångfacetterat problem. Jag tror att alla idrottsföreningar skulle helst av allt bedriva så omfattande verksamhet som möjligt för så många barn som möjligt, så länge som möjligt. Men det finns en massa praktikaliteter som ställer till bekymmer. Det finns inte anläggningar så det räcker, det finns inte tränare så det räcker. Och det finns en idé hos ett antal föreningar om att man behöver satsa mera på några för att de ska ta sig vidare fram till de representationslag som man har. Och den sista punkten, för det här är ju inte första gången vi pratar om det här i vårt program. Det första inslaget jag gjorde, tror jag, i nyheterna 1990 handlade om detta. Mm. Och det är ju att en toppning av idrott för barn ger inte ens prestations... Alltså man vet ingenting om prestationen i framtiden, så det är inga rätt i detta. Varför lär sig inte idrottsledare detta?
Ja, det är en väldigt bra fråga och det stämmer ju att vi har pratat om den jättelänge. Alltså det finns skrifter producerade i början på 80-talet som handlar om problematiken med utslagning inom barnidrott eller barn- och ungdomsidrott. Återigen så den ideala bilden är ju att alla får vara med om samma satsning. Samtidigt så vet vi att för att möta varje barn, varje pojke, varje flicka där de är, så behöver vi också skapa en miljö där alla får någon slags stimulans. Mm. Och just i en lagidrott så är ju det ibland ganska utmanande. Mm. För att barn utvecklas i olika takt. Vi vet att det kan skilja 4 år i princip i mognadsgrad. Men den stora, hur tänker ni då möta den där utmaningen i att man går kanske lite otakt och ser till att det finns ett flöde mellan bredden och spetsen där man kan få gå emellan kanske lite mer? Ja, men precis. Det är ju definitivt önskvärt. Och just den här selektionen som ju ofta då är vad det handlar om när det handlar om akademilag, den blir ju väldigt lätt alldeles för svart eller vit. Därför att när selektionen är gjord, då innebär den också att några får chansen att träna mycket mera än vad andra får. Och det är klart att de då har möjlighet att utvecklas snabbare än den som inte har blivit selekterad. Här är ju en pedagogisk, ett ögonblick som är traumatiskt för din son också. Ja. Hade han fått reda på att vi har ett annat lag där du kan spela, så hade det inte varit lika farligt. Nej, så att lösningar är så enkla när man har med barn att göra. Och man måste ha barnfokus. För jag som förälder och min son, vi visste att det fanns ett akademilag och vi visste att man kunde då fortsätta inom annat. Så att problemet var inte att det var olika skillnader på barn. Mm. Problemet var hur man framförde den här att du var dålig och de var bra. Och ja, så trevligt som det är att få fram fler Zlatan, så är det väl det stora problemet att vi inte rör på oss tillräckligt i det här landet. Mm. Visst är det så. Mm. Mm. Får vi framföra en hälsning till Carl? Ja, heja! Sluta inte idrotta för Guds skull. Vi ser fram emot en liten Instagram-film från hans nästa fotbollsäventyr. Tack för att ni kom.